Är det någonting som har blivit tydligt för oss under den här pandemin så är det ju de stora skillnaderna som kan finnas mellan Sverige och våra grannländer. Och det tänkte vi prata lite grann om idag tillsammans med våra Nordenkorrespondenter. Här har vi dem. David Rasmusson, Danmarks korrespondent. Carina Holmberg som bevakar Norge och Island. Och Lubna Elchanti som bevakar bland annat Finland. Är det bra med er? Det är bara bra. Ja, men det är klart så. Jo, men det är bra. Det är bra. Jag tänkte påminna lite lyssnarna och tittarna här om att skicka in frågor till korrarna på menti.com. Menti.com går ni in på. Och koden där är 81 90 70 19. Alltså 81 90 70 19. Och de frågorna ställer vi på slutet här i samtalet. Jag tänker på Lubna och Carina. Ni fick en ganska tuff start på era korreperioder mitt under coronan. Coronan bröt väl precis ut när du började och den hade redan brutit ut när du blev korre, Carina. Vad tycker ni har varit det jobbigaste? Ni reser ju en del in och ut i era bevakningsområden också. Vad har varit det jobbigaste, Lubna, med den här perioden? Men jag skulle nog säga att det har skiftat så otroligt mycket att det har varit väldigt jobbigt. Jag kommer ihåg första gången jag kom till Finland så var flygplatsen i Vanda helt öde. Man hade ordnat med taxi åt alla som skulle åka hem som man inte behövde betala för. Och då åkte man genom ett liksom tomt och dystopiskt Helsingfors kändes det som. Och jag hade mina första dagar behövde fixa med internet och massa andra liksom praktiska grejer. Och jag hörde av mig till internetbolag. Kommer jag ihåg i min ensamhet eller lägenheten. Och då lovade de att höra av sig med lösning på problemet. Och dagen efter så ringde det på, någon ringde på dörren. Och så öppnade jag och där stod en man i full liksom plastutrustning med munskydd och allt möjligt. Och då kändes det som att ja, det är kanske här livet tar slut. Men så blev det ju inte. Nej. Sen så öppnade Finland gränserna igen och stängde gränserna igen och restaurangerna öppnade och stängde. Så det framförhållningen har nog varit det svåraste för mig skulle man säga. Vad säger du, Carina? Ja, men jag får hålla med Lubna där att de här snabba kasten har varit svåra att hänga med i alla förändringar. Sen har det ju, när det gäller Norge då, har det ju varit tvärstopp periodvis att komma över gränsen. Och det har varit svårt. Sen har det också periodvis varit, jag blev väldigt förvånad och förundrad när jag var som svensk över i Norge och blev mött med sån skepsis. Enbart på grund av att jag kom från Sverige. Och jag var ju faktiskt i Norge nu här i början på veckan och blev mött av det igen. Och när jag träffade en person som sa, är du svensk? Oj, på riktigt? På riktigt, ja. Och jag liksom kontrar lite med att du, det där är rasism. Jag är fullvaccinerad och är här på klara papper. Liksom. Men det hänger kvar och det ska vi väl prata mer om det här. Liksom, de här liksom, lite frostiga relationerna som det har faktiskt blivit mellan våra grannländer. David, du kanske har Sveriges mest testade näsa. Kan det vara så? Ja, jag och alla andra Öresundspendlare har ju det. Alltså, var tredje dag har jag varit tvungen att testas. Så att min näsa har ju varit lite så här, den har ju känts lite uppfrätt ibland får jag väl säga. Men samtidigt har det varit ganska skönt att veta att man varit frisk. Men var tredje dag så har jag fått en pinne i näsan. Nu slipper jag det och det ska bli ganska skönt. Mm. Har du haft skavsår? Ja, funkar det? Ja, de är ganska snälla nu för tiden. De första testen de var uppe och pillade liksom, så det kändes att de skulle trycka upp den i hjärnan. Nu är det bara en bit upp i näsborren så att det är mycket, mycket bättre. Mm. Jag tänkte på det här du sa, Carina, om att man som svensk hamnar i lite underläge då i våra grannländer. Nu är det ju faktiskt så att Sverige har lägre smittspridning totalt sett om man tittar genomsnittet i Sverige än vad alla de nordiska grannländerna har, inklusive Island. Är vi fortfarande paria ändå? Eller tas vi emot med lite mer värme?
Vi svenskar är välkomna i Finland så länge de är fullt vaccinerade eller har haft corona eller ja, har ett negativt PCR-test. Så vi är välkomna, men det är klart att man har ju följt väldigt noga Sveriges hantering av coronavirus, men nu känner jag att man har tröttnat kanske lite grann och har sitt eget att fokusera på. I Finland så ökar smittspridningen och där planerar regionförvaltningen att införa nya begränsningar. Det ska vara mindre personer som är tillåtna på olika evenemang, och där har det startats nästan revoltlika engagemang från bland annat Nationaloperan som tänker trotsa de här restriktionerna och tänker hålla öppet ändå för fler personer än deras begränsningar gäller. Så ja, det var kanske inte svar på din fråga, men ett sidospår. David då, hur känns det för dig? I Danmark känns det som att corona är över när du är där nu. Det var ganska märkligt tyckte jag, för att de gick från att ha ganska tuffa restriktioner hela våren. Och sen någon gång i maj, juni så alltså, det började släppa steg för steg för steg för steg. Och sen plötsligt var det som att ja, men nu släpper vi. Tidigare har Mette Frederiksen hela tiden sagt, Danmarks statsminister, att vi hellre tar ett steg, vi hellre går ett steg för långt än ett steg för lite. Men nu känns det som att man har släppt lite grann på det. Och Danmark är mer eller mindre ett öppet land idag. Det får också säga, jag vet att du är fotbollsintresserad, alltså, det skedde någonting vid fotbolls-EM. Det gick jättebra för Danmark, och då liksom var det som att ja, men nu kan vi inte ha corona längre. Nu måste vi få fira här på gator och torg de här danska succéerna i fotbolls-EM. Och det var någon slags vändpunkt för hela landet, kändes det som. Ja. Får jag fylla i det? Ja. Det är de såren man slickar nu i Finland, för att man blev ju också väldigt glad över att få för en gångs skull få vara med i ett världsmästerskap och var så glad så att man reste till olika länder för att bevaka fotbollsmatcherna, bland annat Ryssland. Och därifrån tog många finländare med sig smitta. Så en av förklaringarna till varför vi ser en ökad smittspridning är bland annat för de här fotbollsresenärerna som var i Ryssland. Mm. Norge var inte ens med. Nej. Vi kanske ska prata tyst om det. Ja, det kan vi prata tyst om. Men skepsisen i Norge mot Sverige finns ju fortfarande kvar. Och det är ju så även nu då om smittalen i Norge går upp och Sverige ligger lite bättre till, så spelar det ingen roll för Norge, för man stänger ju ändå gränserna till vissa regioner. Och det här bemötandet som jag fick nu när jag var där, det visar ju ändå lite på att man är lite avvaktande mot svenskar. Inte överallt naturligtvis. Vi har ju de ilskna hytteägarna som har fritidshus i Sverige, och de bara längtar efter att få komma till Sverige och älska Sverige. Ja. Värmland är fortfarande på den där listan, röda listan. Precis. Hur är det? Vi kanske har tjatat mycket om det, men det är ju ett intressant ämne. Alltså relationen totalt sett mellan länderna. Har vi överdrivit effekten av hela pandemin på relationen mellan länderna? Eller får det här verkligen kvardröjande effekter? Jag tycker det ska vara jätteintressant att se på Nordiska rådets session nu i höst, där det säkert kommer att pratas corona och gränsstängningar. Det kommer att pratas om, nästan ingenting annat. Och nordiskt samarbete och framtiden för nordiskt samarbete. Om det nu ska vara någon slags omstart, att vi har tagit det här som finns i Norden för givet på något sätt. Att vi behöver liksom kanske formalisera det ännu mer. Mycket möjligt att det blir så. Jag tycker det ska bli jätteintressant att följa vad händer med det nordiska samarbetet nu i höst. Var ska vi ta vägen efter det här? Sen finns det vissa som menar att det inte har varit så allvarligt. Men pratar med de miljontals nordbor som bor i gränsregioner, så har det här varit enormt stort. För mig som skåning, att det står beväpnad dansk militär och danska poliser och möter mig på Öresundsbron. Det är en gräns som inte ens finns. Det är så absurt. Mm. Jag har ju mycket bekanta just i Värmland, och de säger ju, alltså norrmännen gör det här med flit. De stänger gränsen för att sänka vår gränshandel så att det ska löna sig för dem själva. Ja, bara som ett exempel. Absolut, och det finns ju också politiska röster och har funnits en diskussion att hur ska vi behålla handeln och de norska konsumenterna kvar i Norge? För att det ska man ju inte sticka under stol med. Det här har ju varit en stor vinst för norsk handel att gränshandeln till Sverige har stängts igen. Och vi har ju också bilderna i gränsregionerna i Värmland där hemvärnet
stått och vaktat då, och gränsövergångar som har varit helt, helt stängda. Sen när man pratar med företrädare i Norge som jag pratar med, så just det här att det här då bristande samarbetet har också väckt en diskussion om att vi kanske borde ha ett bättre samarbete. Vi, Norden borde varit bättre rustade gemensamt för att gå in i den här pandemin. Det är ändå ett misslyckande att vi hanterade det här på så olika sätt. Men Finland och Sverige hittar väl tillbaka till varann, eller? Ja, det hoppas jag. Men Finland och Sverige har ju kanske det tätaste samarbetet i Norden och är väldigt beroende av varandra. Vi har ett väldigt så här, tätt försvarssamarbete, ekonomiskt samarbete och allt det där har ju varit lidande. Men jag tänker också på alla familjer. Alltså, vi har ju många finländare som bor i Sverige och vice versa. Och det här kommer ju få folk att fundera ifall det är värt att investera i Finland och versus i Sverige. Och ifall det är värt att köpa ett sommarhus i Finland när man vet att bara för en pandemi så kan allt förändras över en natt. Den stora händelsen i Norden måste man väl ändå säga den här hösten. Det blir väl valet i Norge. Är det den 13 september. 13 september och så har vi ett val på Island också den 25 september, så det blir liksom en hektisk valmånad på min avdelning på kontoret om man säger så. Och den här Arendalsveckan som du har just har varit på, det är motsvarigheten till Almedalsveckan i Norge. Vad tar du med dig därifrån? Ja, en reflektion var ju, det är ju en viktig mötesplats för det politiska samtalet, för yttrandefriheten, mycket mingel. Min reflektion var väl att man har sänkt garden när det gällde då det här med smittohanteringen och att det var väldigt tätt på sina platser och norrmännen har slängt sina munskydd och ändå tog hand om sommaren på ett sätt som man inte har sett förut. Någonting som jag reagerar på i din rapportering därifrån, det var ju din intervju med statsministern Anna Solberg från Höyre. Jag tyckte när jag lyssnade på det där i bussen på vägen till jobbet att hon nästan lät lite uppgiven. Hon kommer förlora makten i det här valet och det kommer bli en koalition med Arbeiderpartiet och Centerpartiet som tar över. Eller går jag för långt i... Ja, hon skulle nog aldrig vilja uttrycka det så, tänker jag, att hon har gett upp. Nej, men det lät lite som ja, att hon sa hon medgav ju ändå så att vi har ju suttit här i 8 år, så det är inte så konstigt om väljarna tittar åt ett annat håll. Det var väl hennes sätt att förklara varför det är så, varför den blåa sidan eller högersidan ligger under i opinionsmätningarna. För det är så att det är ett klart övertag för den rödgröna sidan i alla opinionsmätningar och allting visar ju på att det blir ett regeringsskifte även om Arbeiderpartiet i Norge går mot ett historiskt dåligt val som det ser ut nu, men de lär ändå få ett gemensamt övertag. Då skulle det bli socialdemokratiska regeringar i alla de 4 stora nordiska länderna i så fall. Ja, ja. Så blir det. Men vad tänker jag på? Kommer de komma överens då? Jag menar, Arbeiderpartiet och Centerpartiet, det är ju 2 helt olika partier. Vad kommer krävas för att det ska kunna bli en fungerande koalition? Ja, men de har ju, när man pratar då med företrädarna för partiet, liksom gemensamma grundvärderingar. Det är väl sen den här diskussionen om vem ska ta vem, för det kommer väl vara så att det kanske inte räcker med Arbeiderpartiet och Centerpartiet för att få en majoritet, utan man behöver ha in socialistisk vänstre också. Och det tycker Arbeiderpartiet är en bra idé, men det tycker inte Centerpartiet är en bra idé. Så det är väl med den diskussionen som kommer bli vem tar vem och vem kommer vara ihop med vem. Men finns det några koalitioner som är helt omöjliga, eller säger Centerpartiet blankt nej till någonting? Eller? Alltså just nu så säger de vi vill inte ha med socialistisk vänster, men sen pratar man med politiska kommentatorer och sådär, så säger de ja, men om sen när liksom väl valresultatet ligger där och det ser, så kommer de komma överens och då kommer det bli en rödgrön regering. Jag tycker alla som lyssnar på det här ska gå in och söka efter Centerpartiets ledare. Vad är han heter? Trygve Slagsvold Vedum. Och lyssna på hans skratt. Det är helt fantastiskt. Jag säger ingenting om hans politiska åsikter, men skrattet är helt fantastiskt. Ja, och de säger ju att en del av Centerpartiets medvind beror på att hans trevliga framtoning och det skrattet. Man kommer ihåg honom om man har sett honom.
kaffekoppsstrategin, eller vad var det han hade? Ja, just det. Att åka runt och dricka kaffe med folk. Ja, och fika med folk, precis. Det kanske funkar även för en utrikeskorrespondent. Så. Det är bästa tricket, skulle jag säga. Mm. Och det bästa med jobbet är här, att få kliva in i människors olika vardag och sitta vid köksbord och dricka kaffe på olika ställen i världen. Det är det bästa med jobbet. Det får vi snart göra igen. Eller hur? Ja. Mm. Vi ska prata lite Finland också. Där pratade vi mycket i Europapodden där du var med om medvinden för sannfinländarna, och opinionsmätningarna visade att de skulle kunna bli det största partiet i kommunalvalet som hölls där i juni. Och sen hände någonting och de blev fjärde största parti. Vad hände? Ja, det är nog många som frågar sig fortfarande. Sannfinländarna, ja, som du sa, man trodde att de kanske skulle kunna bli det största partiet, men så blev det inte, utan den stora vinnaren blev Moderata Samlingspartiet. Och regeringen backade inte heller så stort. Ja, sannfinländarna har en väljargrupp som inte röstar så mycket, och det är det man brukar säga skulle kunna vara orsaken till varför de tappade något. Eller det gick ju mycket bättre för dem i det här kommunalvalet jämfört med förra, men i alla fall tappade jämfört med opinionsmätningarna. Men intressant är också ju att sannfinländarna har ju fått en ny partiordförande, så det blir ännu mer intressant att följa vilken riktning partiet nu tar. Rika Purra, som nu har tagit över efter Jussi Halla-aho, och har sagt att hon nu inte vill fokusera så mycket på invandrare som individer, och liksom, utan invandring i stort. Och hon vill också fokusera mer på de ekonomiska frågorna. Och det här blir också väldigt intressant att följa nu med diskussionerna kring det som händer i Afghanistan, där Finland har sagt sig vill att ta hem sina lokalanställda. Uppemot 170 talades det nu, och ja, för en stund sen så sa justitieministern att det kan komma uppemot 1000 personer som kan få flyktingstatus i Finland. Och där så kanske sannfinländarna får se över hur de hanterar den frågan. För nu har Rika Purra fått en del kritik för att hon inte har varit öppen för att ta emot de afghanska lokalanställda. Det här är ju en jättehet fråga just nu, även i Sverige. Och jag vet att du satt och tittade på en presskonferens, eller följde en presskonferens med Mette Frederiksen, statsministern i Danmark, just om den här frågan. Precis, klockan 4 så höll hon en presskonferens, och då kunde hon berätta att de har bildat en luftbro från Kabuls flygplats till Islamabad i Pakistan, och där flyger man just nu ut danska medborgare, man flyger ut lokalanställda, tolkar, och man räknar med att man kommer att flyga ut runt 200 personer, lokalt anställda och deras familjer, som då kommer få komma till Danmark. Sen har det ändå varit en, som har också hjälpt andra länder, man har haft ett Herculesplan nere, man flög ut norska ambassadörer häromdagen. Och dessutom, men det har också varit en debatt i Danmark, så här svekdebatt. Danmark har varit väldigt engagerat i Afghanistan. Vad händer med tolkarna som stötte det danska försvaret som var där, den danska militären? Det var ju för kanske 10 år sedan som de var som mest aktiva. Vad händer med de personerna? För de personer som tas hem, det är de som har arbetat för Danmark de senaste 2 åren. Och Danmark har varit i Afghanistan väldigt länge. Jag tänker att vi går tillbaka lite till det norska valet. Vi pratade om partierna och figurerna där, men så klimatfrågan brukar du säga är den stora frågan där. Men kan du specificera det? Är det liksom stoppa oljeutvinningen? Finns det något parti som tycker det? Eller hur dramatisk är debatten i Norge om klimatfrågan? Det är ett stort fokus på klimatfrågan i Norge. Det märks, och FNs klimatrapport som kom här i förra veckan spädde ju på det ytterligare. Det finns Miljöpartiet de gröna. De kräver nu totalt stopp för den här de norska oljeutvinningen. De är väldigt små, men de går uppåt i opinionen nu. Men annars så har ju, det är ju väldigt sådär konfliktfyllt
ångestfylld inställning till norsk oljeutvinning och klimatet. Och, jag menar, och det finns ju en majoritet i Stortinget för att det ska fasas ut långsamt. Det finns ju ingen som säger ett datum när man liksom ska skruva åt kranen för gott. Anna Solberg har ju tidigare sagt att den sista norske oljearbetaren han inte ens född än. Okay. Så att det är ett långt perspektiv, och man pratar också om säkerhetspolitik när man ska försvara sin oljeutvinning. Att man kan inte bara lämna gas och olja åt Ryssland till exempel. Då. Så, men finns det någon slags, skulle det kunna bli någon förändring om det blir regeringsskifte? Att ändå, jag menar, vad tycker oljeindustrin? Vilket parti håller de på? Eller vilka... Alltså nej, det kommer inte bli någon större förändring, för det, där är det en ganska, där är Arbeiderpartiet och Høyre, de driver ungefär samma linje, att det ska fasas ut väldigt långsamt. Möjligtvis så kan det bli en viss förändring om det blir rödgrön majoritet längst upp i Nordnorge, längs den här iskanten i Barents hav och Lofoten, och där uppe med de här riktigt då sköra miljöerna, att man stoppar oljeutvinningen och vidare utvinning där uppe. Men annars så kommer vi nog få se norsk oljeutvinning rätt många år framöver. Men vilken fråga tror du, specifik fråga tror du de kommer debattera hårdast in i det sista i den norska valrörelsen? I partiledardebatten som var i måndags kväll, den här stora som sändes då ifrån den här politikerveckan i Arendal, där ägnades nästan en timme faktiskt åt klimatfrågan, och då var det olja och det var liksom koldioxidavgifter, och det var också sådana här miljözoner inne i Oslo som var uppe på tapeten. Så att jag tror att det kommer ligga kvar ett fokus på klimatet in i valet. Hur är det i Finland då? Hur går debatten där? Är det är inte olja, det är skog? Eller ja, men skogs. Klimatet? Finland har ju väldigt höga klimatmål och klimatambitioner. Man ska vara klimatneutral till 2030. Och, ja, men skogsindustrin är ju en väldigt viktig fråga för... Ja, när var det i april som Stora Enso, alltså pappersfabriken i Kemi, som lades ner för att det finns inte lika stort behov av papper. Och det här liksom illustrerar på något sätt den finska... Finlands behov av skogsindustrin. Och frågan är hur man kommer göra upp med sin del av sin identitet nu. För att skogen har delvis en viktig roll inom klimatarbetet med att så här, man får inte avverka skog och att det samlar ihop koldioxidutsläpp. Samtidigt så är det en väldigt viktig del av industrin. Och hur man ska förhålla sig till det nya nu, det kommer nog bli en viktig fråga. Tiden går väldigt fort och vi ska presentera en liten nyhet här, tänkte jag, i det här Nordensnacket. Samuel Larsson kommer in här från sidan. Hallå. Nygammal Danmarkskorrespondent som därefter har varit i Afrika och korrat och nu ska efterträda David Rasmusson som slutar den sista augusti. Va? Mm. Stämmer. Då kommer Samuel in, och du var ju korre i Danmark 2015 till 2017, var det så? Stämmer. Om du tänker tillbaks på den, det har hänt mycket sedan dess. Vad känner du är nytt? Har det hänt någonting med Danmark? Har någonting förändrats? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag tror både och. Alltså jag tror på ett sätt är nog Danmark precis detsamma som det alltid har varit. Alltså det här fantastiska lilla landet som är så otroligt likt Sverige. Men på vissa små områden är så otroligt olikt Sverige så att man ibland tänker att man nästan är på en annan planet och rapporterar. Och det är det också som är så fascinerande att vara korrespondent i Danmark. Att hela tiden balansera på det här, liksom, den här knivsäggen. Det tror jag är precis detsamma som för bara några år sedan. Det ändrar sig inte. Danmark är Danmark, men politiskt sett, och det handlar ju mycket om politik när man är korrespondent, så har det ju hänt hur mycket som helst. Alltså det har ju varit vänts upp och ner. Det är en helt annan politisk landskap i Danmark idag än vad det var när jag senast bevakade det landet. Så det ser jag ju väldigt mycket fram emot. Det blir helt nytt för mig att läsa in mig på så här i början i alla fall. Det är kul att bevaka Danmark, va? Det är jätteroligt att bevaka Danmark. Det är det bästa jobb jag någonsin har haft. Ja. Men om du ska ge något råd, eller om du ska så här fundera lite på vad tror du att Samuel kommer få ägna mycket tid åt och
Är det Mette och minkarna? Eller vad? Mette och minkarna, jajamensan. Han kommer inte slippa undan minkarna. Det gör inte Mette Fredriksson heller. Berätta. De hänger som ett mörkt moln över henne. Alltså det här att Danmark avlivade alla sina minkar. Vi pratar med 15 miljoner djur. Och sen i vissa fall... Inte en minkkommunan. Brände dem, grävde ner dem. Grävde sen upp dem igen. Och jag var faktiskt där när de grävde upp dem. Och den här doften kanske du kan vara glad att du slipper, Samuel. Och också, jag fick inte se dem, men jag frågade en person som var där och sa, hur ser det ut, de här minkarna som har legat i den här graven i ett halvår? Och sa, ja, det minner lite om fete. Alltså, det påminner ganska mycket om feta ost. Minkarna kommer du inte slippa. Kommunalval i höst, en riksrätt i höst och hela Arktisfrågan som jag tycker är så otroligt spännande, den får du hålla i. Tack, jag ser fram emot det. Ja. Och så får du berätta för Samuel vad viktig Nordenpodden är också. Så att han... Den ser jag fram emot också. Ja. Vi ska se om vi har fått lite frågor från lyssnarna här. Jag tror vi har fått det. Oj, oj, oj. Här var det många frågor, känner jag på mig. Ska vi se här. Här har vi en massa frågor. Just det, den första frågan. Har ni som korrespondenter i grannländerna möjlighet att ta er hem till Sverige oftare än bara under semestern? Så är det ju. Ja, jag är en pendlande korrespondent. Jag är ju Öresundspendlare, jag bor i Malmö. Och pendlar dagligen, eller nästan dagligen, över till Danmark. Eller, så att jag bor i Sverige. Mm. Så det är inte så konstigt. Och där är ju situationen samma för mig. Jag bor i Göteborg och pendlar också upp till Norge. När inte Norge stänger gränsen. Ja, just det. Då. Men Göteborg, är det öppet för Göteborg nu? Det är öppet i alla fall i Norge för fullvaccinerade. Och så om man har ett covidbevis så går det bra. Men det är väldigt långa köer vid Svinesund emellanåt. Så det får man ladda för. Mm. Men du har en lägenhet i... Helsingfors. Ja, men jag är också en pendlande kan man säga, för jag har min familj kvar här i Stockholm som jag ändå besöker ganska ofta. Men ibland så känns det inte lönt att åka till Sverige, för då måste man ju när man går tillbaka sitta i karantän och det tycker man ju är tråkigt. Så därför har jag ibland undvikit att hälsa på min familj. Ett tufft liv. Här är en till dig, Lubna. Jag är nyfiken på Finlands förhållande till sina grannar öster och söderut. Vilka frågor finns kring landet och Ryssland och Baltikum? Mm. Men vad gäller, om vi börjar söderifrån, till exempel Estland, så har ju så jobbar väldigt många ester i Finland. Och ja, under coronapandemin så har det varit väldigt svårt för dem att ta sig till Finland, och de har också då gjort valet att vara med sin familj eller tjäna pengar så att familjen kan överleva. Och Estland och Finland har ju väldigt traditionellt väldigt starka band, har ett språk som liknar lite varandra och så. Vad gäller Ryssland så har ju Finland ett väldigt komplicerad relation. På vissa håll så är det väldigt högt i tak, liksom man vågar kritisera Ryssland från finskt håll, men på andra sätt så måste man kanske vara lite mer diplomatisk. Och Finland har varit lite grann den grannen som vi har som bygger upp relationen kanske mer än bryter ner. Mm. Nästa fråga tycker jag är lite kul. Det är lite kritik till er själva kan det bli era svar här. Vilken nyhet, fråga från respektive land tycker korrespondenterna är underbevakad? Var har ni slarvat? Ja, när det gäller politiken så har jag varit lite så kritisk ibland med att det handlar väldigt mycket om integrations- och invandringspolitik när det kommer från Danmark, och att man då... Det är lite svårare att säga, sälja in nyheter om annat. En av de största frågorna i danska valet i förfjol var en stor pensionsreform. Det var en jättefråga i Danmark. Men det är jättesvårt också att kanske... Det blir inte lika intressant för en svensk publik om den så kallade Arne-pensionen. Även om det är en jättefråga i Danmark. Mm. Så där känner jag att jag hade kunnat jobba ännu lite mer för att få in de här andra frågorna. Mm. Vi vill höra mycket om invandringspolitiken och sådär. Det är ju så. Carina,
Vad känner du? Ja, jag känner ju att det finns mycket som finns kvar att berätta ifrån Norge. Nu får man ju skylla lite på det här med hjemmekontoret, att man inte har kommit över gränsen. Men alltså, jag tycker det är spännande det här med det solida motståndet mot vindkraft i Norge. Det är ju en del i den här klimatdebatten också som jag gärna skulle vilja belysa mer. Miljön, oljan, det finns mycket som vi kan höra mer om ifrån Norge. Mm. Lubna? Alltså jag skäms igen när den här frågan ställs. Men säkerhetspolitik och framför allt Finlands och Sveriges försvarssamarbete som tyvärr inte har hunnits med under den här tiden. Det vill jag verkligen fokusera på. Jag blir jättenyfiken. Den sista frågan här tror jag inte riktigt vi hinner med. Den var till Lubna, men vi sparar den till något annat tillfälle. Tack så jättemycket David Rasmusson.